I den här uppgiften så ska jag skriva ett antal vikter i storleksordning och jag har antecknat de här: 250 mg, 20 gram, 0,15 hektogram och 0,01 kg. Och då måste jag skriva om det här till en och samma enhet så att jag kan jämföra de här talen åt. För det är svårt att direkt kunna se vad är större, 2500 mg eller 20 gram som ett exempel. Och till min hjälp så skriver jag upp lite grann här. Och då är det så att 1000, ska se om jag får pennan att fungera, 1000 mg, 1000 mg är detsamma som 1 gram. Och jag vet också det att 100 gram är detsamma som 1 hektogram. Och jag vet att 1000 gram är detsamma som 1 kilogram. De här sakerna vet jag sedan tidigare. Och då tar jag och försöker skriva om de här fyra med hjälp av de här tre likheterna. Om 1000 mg är detsamma som 1 gram, då måste 2500, eftersom att det är 2,5 gånger så mycket som 1000, då måste det vara detsamma som 2,5 gram. 20 gram, det behöver jag inte göra så mycket åt. 20 gram, det är 20 gram. 0,15 hektogram. Om jag vet att 1 hektogram är detsamma som 100 gram, hur får jag då reda på hur mycket 0,15 hektogram är? Ja, det jag då gör det är att jag tänker mig att 1 hektogram, det är 100 gram. Då måste 0, då kan jag tänka så här, 0,1 hektogram. Det är ju en tiondel av 1 hekto. Om 1 hekto är 100 gram så måste 0,1 hektogram vara detsamma som 10 gram. Sådär. Och då kan jag på samma sätt se att 0,15 hektogram, det är 15 gram. Sådär. Och 1 kilogram, det är 1000. Det betyder det att 0,1 kilogram, det är ju ett tiondels kilo. Då måste ju det vara en tiondel så mycket. Det vill säga det är detsamma som 100 gram. Och 0,01 kilogram, det måste ju vara en tiondel av det här. Alltså 10 gram. Och då kan jag alltså få det att 0,01 kilogram är detsamma som 10 gram. Och då är frågan, vilket tal är störst och vilket tal är minst? Ja, det är ju bara nu att jämföra de här talen med varandra så får man ju rätt svar här. Det där är ju minst 2,5 gram. Så det är 2500 milligram. Då börjar jag med det. 2500 milligram. Jag tar och ritar en liten. Så. Sedan näst minsta. Då jämför jag de återstående. Så är det 10 gram. Alltså det är 0,01 kilogram. 0,01 kilogram. Då har jag alltså sorterat ut den. Och jag har sorterat ut den. Då är det de här två kvar. Vilket är minst av dem? Ja, det är 0,15 hektogram. Och störst är 20 gram. Så där har jag min storleksordning med det största och det minsta. Så.